Okej, återigen biceps igen. Det har varit mycket biceps på sistone, men det är pre-övning. Jag och Felicia har precis kört rygg, nu ska vi köra biceps. Jag tänkte visa ytterligare ett sätt att droppsätta, för det finns många bra övningar. Sittande biceps curl med rullgrepp. Samma princip. Börja brett och så droppa och gå allt smalare tills man är smalast längst in. Och sen att man sitter knäsittande, för det blir som en form av skottkörl när man låser armbågen. Överarmarna och axlarna ska vara helt stilla och bara jobba med biceps. Så ska vi se hur det här går. Så kan man börja varje bicepspass. Köra dropp och sen kan man köra på som vanligt. Bra, tack Felicia.